här mappjäveln igen. Den här är inte bis. Här åker man krok. Jävlar, ska vi in i det farliga nästet här? Nästet? Källan. In och pumpa låda. Bäst att först fixa generatorn i farliga nästet det första man gör, tror jag. Han är i mitten eller? Nej. Han kommer. Jag ska bara ta sönder saxen och nyss ivrig. Det ska inte vara någon jävla sax här. Han kommer tillbaka till dig. Han är arg som slussen. Han gick förbi mig. Och där sitter du! Oj! Jag såg inte vad han var. Jag skrå i snus. Han blev för barn. Ja, nu har det ju hela gången. Ja, nu kom han. Ja. Han är nu. Fan vad är det? Jag tycker inte om det här stället där den pumpen är, för det är så nära källan. Inte så miss. Inte om det. Inte om. Du fick åka. Och jag ser han hivar omkring. Går jag till... Kan du hiva i mitten och se? Eller var det en pump när han drog igång? Jag vet fan. Nej, det var det inte. Fan, han mindgamade mig, vet du. Det är jävla... Han hittade mig aldrig i skräpet. Det var så bys, det bara satt och glodde på. Han kommer till mig. Pump, det dunkas inte. Jo, han är i mitten. Ja, jag är också. Där är han, what the fuck? Han är ju... Han sitter trappor! Jag sitter och tittar på. Jävla vist. Plocka upp en till sax, det gör det. Jag är rätt. Han kan väl sätta den i dörröppningen någonstans. Jag tror att han skulle sätta en sax där, gjorde han. Var satt han ut den ens? Eller? Där satt han. Jo, det ser jag. Han har sett ut en sax. Det är saxan. Kom. Lös och snus. Jag tänker inte löpa till. Vi gör nu ute efter dig. Han är ute. Nej, jag baitar. Han är borta från mig nu. Pumpa lite saxa. Oh, där kommer du! Oj! Han är ute! Egon! Var du? Nej, han träffade dig. Ja, det var en jävla snus. Måfull på det. Ja, jag kommer åka sax. Ja, ja. Där åkte jag. Fuck, jag kommer åka källare. Nej, han tar mig inte till källaren. Vilken bit. Han är på väg upp. Är du redan? Jag har en patron. Är du redan? Jag har ingen aning. Blind honom! Vi kan aldrig ta oss levande. Jag skulle inte gå ner där, men jag missklickade. Du, han är arg nu. Fy
Fy fan vad han är ute efter. Du, han är arg. Han är arg. Det där tyckte han inte om alltså. Det där tyckte han inte om. Var är dörrarna? Där borta. Ja, ja, ja. En är på gång att öppnas. Ja, nu pumpar efter mig. Fy fan, det här är ingen vidare. Behöver jag ta ett slag? Jag kan hitta den andra porten så jag kan öppna den då. Jag löper till den andra porten och öppnar den då. Polan är där med. Han pumpar ut den. Han skit i. En port är öppen. Han har fel port. Den andra pumpas upp gör den av det. Ja, den är på gång. Den är nästan upp. Att komma. Jag tar ett slag för dig. Jag tog det! Ja, det är kört. Vi är döda. Han missar mig! Det är lugnt! Dead hard! Dead hard! Dead hard! Löp! Oh, jag bara väntar på att min sån här sektor skulle se det skulle komma upp. Fan, det kommer ju aldrig. Vad fan? Det var sista sekund. Fan, så klutsch. Jag tog ut slag för det. Ja, jag vet. Jag tänkte inte... Jag kommer inte förbi, ja. Jag skulle bara löp, tror jag.